inte sagt det vad vi ska göra, så ni kan säga det nu. Nu vi ska spela in musikvideo idag. Till en låt som inte är släppt. Nej. Oj, det går snabbt här. Förlåt den. Det går mindre snabbt på datorn. Alltså det här ljuset. Riley. Hade vi glömt hans på byxor. Perfekt. Åh, snyggt. Yeah, jag har fått träff. Vad är det? Jag skulle ha ännu mer. Living on with the look, I don't care how we act. How we move to the rhythm till my legs collapse. Jag skiljer mig kassa där bak. How we move to the rhythm till my legs collapse. Alla kom om. Oh, thank you. And I do anything to make this weekend. Det är alltså lite problem med, vi har ju rök i videon och här på sådana här ställen så är det ju brandlarm typ överallt. Och att sätta igång ett brandlarm när det inte behövs. Det tycker vi är kul. Nej. Jo. Det blir dyrt. Kaffe, påfyllning. Tack. Vad gör du? Jag ska filma. Ja. Det är som gör det annars. Film on film. Film. Move and move. Ja, vad gör du? Du handlar. Vad gör du? Jag vet inte mäta. Jag vet inte. Vad gör jag då? Jag kan ta bort spiken på den här då. De jobbar på oss och bara så jag kan stå här och chilla. Jag har rast hela dagen. Det är ingen vet att man ska skruva i tolv. Eller försöka skruva i tolv. Betong. Men skruva i tolv. Securitas, hela Securitas kommer nu. Svårt. Åh gud vad rädd jag blev för dig Niklas. Jag blir helt smidig. Jag fick sladd. Fick sladd i ansiktet. Det här blir en bra omslagsbild hörni. Det här kan du se. Det är inte bara fröd och fröd. Det är fint. Jag kommer bara vara där, den här kastläget.